Någon bäckafin eller något sånt där. Ja, visst är det också. Vad är det där då? Den där som piper? Ja. Ja, det är någon vadar av något slag. Jag vet inte så mycket om fåglar. Mm. Alla rapporter då? Laxa på 140 centimeter. Mm. För fan, de börjar på visa sig nu då. Alltså de kommer ju inte över där nere. De kommer ju inte över grusören. Så de... Vi måste ju se dem. Ja, jag tyckte. Mm. Fan, då har vi skaffat en kikare. Ja, 5000 lax passerar här, borde ju till och med vi märka någonting. Göken är någon jävla fart på. Den blir lite dimma. Ja, nu blir det någon vacker dimma här på ängen bakom oss, är det? Ja. Har du sett? Häftigt. Ja, det är vackert. Det är vackert, men... Det är inget man tänker på. Hoppas man kommer en älva här och dansa. Ja, det kan man ju hoppas. Men du ser, det blir lite på vattnet också. Ja, fast det... Vi gillar inte dimma på vattnet, men det här är inte riktigt den där. Ja, ja. Jag orkar inte åka hem i alla fall. Vi går några varv till. Det spelar någon roll vad man har. Nu när jag alltså. Har jag gjort den här knuten? Nej, vad man har för fluga eller... Ingenting spelar någon roll. Nej, nej, nej. Alltså... Det är inte oss vi hänger på. Nej, jag har gjort lite många varv där bara. Nej, nej, nej. Det är laxen där hänger på, inte oss. Du har ju ett spö där uppe. Ja, just det. Jag har ett spö där uppe. Jag ska ta det. Tornälven. Ja, Tornälven. Totalt tom på lax. Ja. De 5000 laxarna borde väl vara på komma om de ska hinna upp innan jul, va? Ja. För att, nu är det tomt. Thank you.
åker vi.